Karin. Det ska bli väldigt trevligt att träffa er. Det ska bli jättekul att se vad som händer. Och jag hoppas att ni verkligen gör en bra säsong i år. Nu ska jag komma dit och så ska jag ta den där guldbiljetten från er. Hej! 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 Vem har vi här? Heter Ida Pettersson. Jag kommer från Bålsta. Från Bålsta? Ja. Hur har din dag varit? Den var bra tills för en halvtimme sen då jag ramlade ner för en av betongplattorna. Aj. Oh my god. Oj. Aj. Men det där kan jag får rysningar när jag ser det. Det där skrapsår och sånt där, det där kan ju bli riktigt blått och härligt sen. Ja, känner det på mig. Renramma fotbolls... Här också. Oj, oh shit. Oh my god. Vi vill att du ska ta hand om dig själv och må bra här. Ja, det vill jag också. Mm. Vad ska du sjunga för oss, Ida? Jag tänkte för att köra lite unikt, en låt som jag aldrig har sett någon annan sjunga Idol. Jag kollade alla register jag kunde hitta. Tack för den! Halleluja! Så det blev svenska nationalsången. Oj då. Så tekniskt sett så bör ni stå upp. Ja, det är ju sant. Ja, tekniskt sett. Då... Jag har inte hört när sen Zlatan gjorde den. Okay. Du gamla, du fria, du fjäll, höga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö. Var det okej att vi sjöng med lite också? Självklart. Vi var tvungna där. Vi visste inte hur länge vi skulle hålla den där. Nej. Det är jävla märkligt. Ja. Du piggade upp oss. Du förgyllde våran dag med det intelligenta valet att välja någonting som ingen annan har gjort. Men jag säger nej till Idol. Blir nej från mig. Bra val av låt i alla fall. Okej. Akta nu. Ramlar inte du? Där är dörren. Där. Tack. Hej Erin, jag skulle vilja hälsa till er att jag tycker ni gjorde fel val faktiskt. Jag tror att... Jag kanske inte hade vunnit. Okej, fine, den får ni. Men jag tror jag hade kunnat komma en bit i alla fall för att... Jag tycker jag låter bra.